Hej allihopa, det var Susanne här. Jo, jag tänkte prata lite om livestreaming. Jag försöker lära mig livestreaming. Jag har precis lyckats livestreama på Instagram. För er som har Instagram, jag vet inte exakt hur många här från YouTube som kan vara där, men jag hade i alla fall 11 tittare och det tycker jag är ganska mycket ändå med tanke på att jag livestreamade för första gången på Instagram här idag. Så nu vet jag i alla fall hur man livestreamar på Instagram, men jag vet fortfarande inte hur man livestreamar på YouTube. Om det finns någon där ute som vet det så och kan tala om för mig vad jag gjorde för fel, så får ni gärna göra det, kan jag säga. Det vore väldigt, väldigt stor hjälp. Tala om det för mig i kommentarsfältet här nedan. Så skulle det vara bra, kan jag säga, för jag vill gärna lära mig livestreaming på YouTube också. Kan vara bra att kunna både och. Tycker jag i alla fall. Vissa tycker det är bättre att bara kunna det ena. En del tycker att det är bättre att kunna det andra. Och en del tycker som jag att det är viktigt att man kan båda. Jag tycker egentligen det är viktigt att man kan båda. Vet ni varför? Därför att då kan jag nämligen välja vad jag vill livestreama någonstans. Ibland kanske jag vill sitta i soffan och livestreama. Och då är det mycket bättre att jag gör det från mobilen på Instagram. Ibland kanske det är bättre att jag sitter vid datorn och då är det bättre att jag livestreamar på YouTube. Så att det beror liksom på hur man känner sig, var någonstans i lägenheten man kanske befinner sig och så vidare. Så det har mycket med det att göra. Och vad man föredrar kanske för sociala medier kanske också när man ska göra det, antar jag. Men jag tycker om YouTube och Instagram ungefär lika mycket så att det spelar egentligen ingen roll, men jag vill kunna liksom både och om man säger så. Så om det finns någon där ute som är bra på livestreaming och vet hur man livestreamar på YouTube så får ni jättegärna hjälpa mig. Ge mig tips och råd hur man gör så att jag kommer igång med det också så fort som möjligt här. För att det är en hel del människor på YouTube som har bett mig livestreama på YouTube och det är lite svårt att uppfylla de önskemålen när man inte liksom kan det. Så att jag måste liksom lära mig det först innan jag kan liksom uppfylla de önskemålen om man säger så. Man måste gå i rätt ordning. Den här videon blir ganska kort. Jag tror fast att jag har slagit ett personligt rekord här med hur många videos jag gör på en dag. Alltså idag har jag gjort, om man räknar med den här videon, då har jag gjort tror jag 10 eller 11 stycken videos idag. Det är nog mitt rekord alltså. Så jag är väl extremt pigg idag skulle man kunna säga eftersom jag orkar göra så här många videos idag. Det trodde jag faktiskt aldrig. Jag tänkte så här först att jag skulle göra kanske tre eller fyra videos kanske idag. Men så visade det sig att det blev fler. Jag blev lite glatt förvånad måste jag säga. Men kul är det i alla fall. Då har ju ni dessutom något mer att titta på. Så att det var bara positivt för både mig och er egentligen. Nästa gång jag livestreamar på Instagram så ska jag försöka tala om det så mycket som möjligt på både YouTube, Snapchat och Instagram och sen så mina vänner då som följer också mig på sociala medier. Så måste jag säga, om jag ska vilja att de ska komma in så måste jag tala om det även på Facebook och kanske till och med på Twitter. Måste jag försöka planera det då lite bättre. Men eftersom det här var första gången jag gjorde det idag så hann jag inte riktigt tala om det för riktigt alla då. Det blir säkert bättre nästa gång. Eller gången därpå. Man lär sig med tiden hur man ska göra saker. Så det är normalt att man inte kan allting på en gång. Utan man lär sig eftersom. Så är det. Och jag ska väl ta och börja med middagen snart här också. Klockan börjar bli åt det hållet. Så jag avslutar den här videon nu och nu blir det nog inga fler videos idag tror jag. Nu har jag gjort ganska många och nu behöver jag ta det lite lugnt och rå om mig själv om man säger så. Så vi ses förmodligen nästa gång i nästa video imorgon. Så får vi se hur många videos jag gör då. Det återstår att se. Så ha det bra och var snälla mot varandra och som vanligt, tryck tummen upp, kommentera nedan och prenumerera på min kanal om inte redan gör det. Så som sagt så syns vi i nästa video som kommer förmodligen imorgon då. Och så vill jag också säga såklart som jag brukar.
Tack för att ni tittade. Och nu säger jag hej då.